Hej Minna, vad håller vi på med nu? Nu ska vi filma in vårt program som vi... Ja, vad heter det? Jesus talkshow tror jag vi har kallat det. Ja, yeah. Så här ska vi då ha våra gäster och jag ska vara någon slags programledare för det här. Ha en närbild på alla namn. Nåja, nu blir det riktigt festlig lunch här med lax och klyftpotatis som de här människorna här har gjort. Hoppas det är gott. Ja. Det tror vi att det är. Visst Hugo? Absolut. Visst William? Absolut. Visst Martin? Visst Maria? Ja. Visst Matilda? Absolut. Visst Adrian? Yes, yes. Nu har vi delat på gänget och en del av gänget så har farit till något café tror jag med ett närliggande vattenfall och resten av gänget, det vill säga vi, så vi håller på att promenera här i skogen till ett annat vattenfall. Så att det blev lite vattenfallstema nu på eftermiddagen här, men det är riktigt trevlig natur här. Det är riktigt fin natur här. Vi har en bäck som porlar så här vackert. Här är som ett litet mini-vattenfall. Se om jag kan gå hit utan att dö. Där ser ni. Vi har resten av gänget där borta som håller på att gå ifrån mig. Jag ska springa ikapp dem. Nu har vi kommit fram till det berömda vattenfallet som vi har gått många kilometer för att se. Nej, jag skojar bara. Jag vet inte om det jag säger nu är fake news, men det var någon som sa att det vattenfall vi är på väg till ska vara det näst högsta här på Cypern. Så det är ju coolt. Vi hittar ett vattenfall. Det är kanske... Ja, det skulle kunna vara 10-12 meter högt. Och jag måste säga att vägen hit var helt otroligt vacker. Jag hoppas att ni hör vad jag säger, för det är ganska mycket ljud från det här vattenfallet. Nu tror jag vår plan är att gå vidare längs den här vandringsleden en bit. Vi är osäkra på om det finns fler vattenfall längre fram på vägen. Så att vi ska ta en liten sväng och kolla efter. Ja. Och det måste ju betyda att det har varit dit. Det står ju också att håll er 20 meter bort. Från det här? Ja, jag vet inte. Ja. Nej, där kommer människor. Kommer det människor? Ja. Ska vi testa? Ska vi fortsätta? Ja, då måste vi väl gå där då. Det här, alltså, de här skyltarna på riktigt. Här står det escape route ditåt. Och där är det danger hit. Så vart ska man gå? Vi söker efter olyckor och faran. Ja, nej men hej! Hallå! Är ni här ni också? Trevligt! Vad spännande! Ja, jag hittade en bubbelpool här. Så... Varmt det känns! Ja, det är bra! Yes, ha det bra hörni! Arjan, vad det känns, vad det känns. Tusan vad kallt det var. Nu är vi på väg tillbaka till bilen. Vi, som sagt, vi gick en bit förbi det här stora vattenfallet som vi kom till. Och vi insåg att det var nog det vattenfallet som vi kom hit för. Men vi har fått se ännu mer fin natur. Och vi har trevligt sällskap. En som är taggad. Men som sagt, nu ska vi tillbaka till bilen och så småningom träffa resten av gänget. Tanja, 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 Tanja.
Jag har hört att du har syndat helt fruktansvärt här nu. Ja. Kan du bekänna dina synder? Läs upp en syndabekännelse inför kameran här. Okej. Jag ska... Det blir bikt här. Nu ska jag bikta mig. Alltså det har inte hänt förr under resan. Det har inte hänt förr någon gång heller, men jag har ju inte heller haft tillgång till Släpps bankkort. Nu har jag haft det några dagar. Och jag har köpt så mycket grejer till resan, alltså som att handla mat. Så nu när jag ska handla privat en cappuccino och glass här i ett café uppe i bergen, så tog jag fram då en bara av gammal vana Släpps kort. Och så då det pipa så insåg jag att det här är inte mitt kort. Och då var allt för sent. Och jag kände bara hur jag började kallsvettas. Och tänkte, nej, vad ska det här bli till nu? Imorgon så ska jag köpa någonting för 6 euro till vårt hus. Jag tycker nog att det låter som ett väl uttänkt misstag det där. Du tycker det? Nej, jag lovar, jag fick kallsvettningar på riktigt. Det känns som det bästa jag har gjort under den här resan. Ja, det är det förmodligen också. Det var min bikt idag. Det är offentlig bikt här, känner jag. Det är inte så där bakom gardin så där som det ser ut på TV, utan nu är det riktigt ut på nätet. Yes. Mm. Men jag ber om förlåtelse och det kommer aldrig att hända igen. Miriam kommer snart att få kortet och så. Ärlighet vara längst. Ärlighet vara, det här Släpps ekonomi kommer att förbli tryggad. Det är bra. Nu har vi bytt chaufför. Tjena! Han sköter sig bra. Hittills, kan jag säga. Exemplariskt. Vi har haft lite försprång för att jag har fått se alla. Och köra tidigare. Ja, det har du. Och vart är vi nu på väg? Vi är på väg till en restaurang i bergen. Och vi ska äta 22 rätter. Hela 22. Så nu har vi laddat upp och är hungriga. Mm. Jag är nog jättehungrig faktiskt. Ja. Den här avfarten. Ja. Nu ska vi navigera här och inte titta in i kameran. Så ja. Oj, var är hjälmen? Ja. Oj. Alltså om han far omkull så då har inte något skinn på bilen. Och inte var han ju försiktig heller. Nå, Matilda! Ja. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi äta 22 rätters middag. Yes. Mm-hmm. Vi har inte ätit på hela veckan för att ha rum i magen för den här måltiden. Exakt. Vi har fastat nu, en hel vecka nästan. Yes, här står resten av gänget och yrar. Du måste filma våra outfits. Ja, jag filmar era outfits. Du är jättefin. Smakligt måltid. Tanja beskrev nog det här som att det ska vara en gunga typ rakt ut över ett stup och så kommer man hit och så... Där är stupet. Det var ett väldigt litet. Mat i mängder. Och det här är kanske en femtedel in i måltiden. Ungefär. Finland, exakt det menar jag. Alltså, jag läste någonstans nu att det är helt fine. Men det är inte så. Alltså, vi har det ganska oförskämt bra just nu. Det är, alltså, vädret har nog varit på vår sida den här veckan. Och nu har vi nog fantastisk utsikt och jättebra sällskap. Så nu njuter vi. Vi står där och njuter vi. Fast du äter inte så mycket. Men... Jag äter alltid det jag tar.
Det här var ju, det här kom just, och det här gillar vi. Nu kom äntligen riktig mat, sa vi. Nu kom födo. Så det här, nu ska vi fixa det här. Okej, nu är vi kanske halvvägs in i leken. Typ. Det mesta har väl nog gått att äta. En del är kvar på min tallrik. Men värst går det kanske för Adrian. Adrian, på cypriotisk mat. Alltså, det är så gott. Det är så gott. Hur skulle du beskriva den? Ja. Det var getfläsket. Det där tog jag så pass lite av. Ja. Att man fick lite känslan av makaronilåda när man åt det. Okej, intressant. Skulle jag ta en större sked av det så skulle jag inte fått samma filis, tror jag. Vad tyckte du om den där svarta korven då? Svarta korven? Ja, Felix, den testade du inte ens. Felix sa som så att man ska inte kolla på den, man ska bara äta. Jag gjorde tvärtom, jag kollade på den men jag åt inte den. Smart där. Matilda får vara en smart kar. Ja. Du måste vara väldigt smart. Krant om en nog smart. Vem som helst skulle vara krant i det här fallet. Det är också någon sorts sjögräs. Korv. Ja. Så där ser den ut. Vad tyckte du om den? Smakar du, Adrian? Nej, den är inte taj av alls. Nej. Känner du att den så... Du blev lite intresserad. Lite iver i blicken. Nej, inte skulle jag säga det. Kanske du vill prova här? Jag kan prova. Så här, ja. First impression. Ja. Ja. Kolla lite. Innehållet är helt bra. Nåja, är ni beredda? Vi är beredda. Jag försöker bara fjöl den. Det här var faktiskt något riktigt. Hur skulle du beskriva den? Alltså, när jag tuggar på det, jag har ingen aning om vad det består av. Jag har ingen aning om vad det jag äter, så känner jag. Det är kanske lika bra. Jag tänker också. Nej, det är... Det är bra. Men fortsätt kämpa, Adrian. Det kommer några rätter till, tror jag. Du är duktig. Jag kämpar vidare. Jo, jag är stolt över dig. Tack. Detsamma. Titta kompisarna, igelkatten och katten. De skyddar varandra. Ja. Och så backar man. Nej, de backar lite eller blir lite skrämd. Ja. Den har hittat mat, den hittat kött. Lite där, äta lite. Titta. Här kommer han kissa. Och här kommer den här som vill ha mycket uppmärksamhet. Kissa, hoppa. Oj. Hoppa. Så. Och lilla igel kom. Cat whisperer. I speak about cat in the north. The cat in the north. Yourself. It's a double the size of a cat. Bigger. Ja, hej på er. Nu har vi ätit oss mätta och vad passar då bättre än att fylla det här mellanrummet i magen med glass. Nu är vi på en glassbar och här, hej Johanna, du är med. Jag är med. Vad härligt. Det är roligt, vi har Johanna med oss från Vasa. Hon hörde att vi skulle hit och så tog hon första bästa flyg. Vad vill du, Anna? Jag tror en mascarpone och passion fruit och en pavlova mixed berries. Bra val. Men du är en klok kvinna. Det är det. Det här var ju inte så tråkigt. Jättegott. Skål. Kan man skåla med glass? Ja, visst kan man skåla med glass. Det tycker jag. Nu är det... Vi bara har en dag kvar här på Cypern. Nu skålar vi glass. Är det gott? Mycket bra. Vad tog du för nav? Den här passion fruit och bitchoklad och kiss. Ja, det fanns mycket att välja bland.
Ja, det blir jättesvårt. Ja. Man ska vilja smaka lite av alla. Ja, men det tror jag inte vi får. Ja. Ganska dyrt. Ja, faktiskt. Nåja, tanten från Pormo så får vara ute och hänga med unga vuxna på arbetstid. Det är ju inte så pjåkigt. Nu är vi i Limassol och vid en glassbar och känner lite storstadspuls. Det är lite annat än i Pormo. Okej, så vad har hänt här nu? Okej, nu är det häftigast hänt någonsin. Helt mitt i allt dök ett gäng svenskar upp. Och de hade i sin grupp tänkt att de där ser kristna ut och pekat på oss. Så kom de, och så kom de hit. Varifrån vi är? Japp, vi sa Finland. Och de sa att, ah, we're from Sweden. Och så frågade vi som ifall de pratar svenska. Och så började vi prata svenska. Och så visade sig att det är då från en bibelskola. Och så berättade vi att vi är på missionsresa. Och det var jättekul. Och nu så står vi och pratar med dem. Ja, men vad man ska säga.